den alltså kavaljeren. Släppa fötterna här. Ja. Men det är polskan lite gungig. Ja. Sen har vi övergången då. Stannar upp med damens rygg i handstickningen. Sen är det några försteg då. Vilket man bestämmer själv. För över damen till vänster. Sen är jag börjar. Då avslutar jag mitt försteg. Stannar liksom.